Äntligen är våren här. Och en härlig fyrcylindrig Opel-motor med tjåken halvmycket utdragen står här på vårbete. Och då undrar ni förstås, varför i hela fredens namn står den här och vrålar lite? Nu har den fått gå lite, så nu tänker jag, nu kan vi samtidigt som vi kikar in här så drar vi ner det här tjåk manuell. Det är grej, alltså automat tjåk, vad fan är det? Titta, nu lite lägre varv och så. Ah, titta, det är inte riktigt va? Ni hörde den på att ge sig där. Den har faktiskt stått här i 2 månader, så att då kan det få vara lite så tycker jag. Då undrar ni, varför står vi här med Biltokis orangea kadett? Jo, det är så att kadetten har nu tjänat färdigt i Biltokistallet. Den har vi kört den i vinter, vi piggade till den. Och så tänkte jag så här, ja, men en kadett va? Mycket härlig rallybil, 1,2S, 60 pigga hästar, fyrväxlad manuell bakhjulsdriven. Då ska jag säga så här, ett viktigt skäl till att jag nu släpper kadetten som jag älskar, det är den här andra tyska bilen med fyrväxlad låda och bakhjulsdrift. Våran turbomärsa som vi håller på att komma underfund med. Vi gör ju reportage om det tillsammans med Kaiser Classics, så då får ni titta på dem. Och den tar tid, och därför så har jag bestämt mig för att nu ska kadetten säljas. Det här är alltså en Opel Kadett 1,2S från 1979. Den är jättefin. Den är inte omlackad. Den är inte renoverad. Den har haft en bunt ägare i Norrbotten. Men den är orörd. Och det gör att det här är ett himla bra objekt för den som vill antingen originalrenovera eller piffa till den lite och köra som den är. För bilen har aldrig varit rostig eftersom den har gått i Norrbotten. Det som finns är här. Bakre skärmkanten på höger sida. Och här, alltså hundbet. Det där behövs fixas. Finns ekonomiplåt till det. På andra sidan så ser ni hur fint det kan vara. Den är lite anfrätt där också. Samma sak gäller faktiskt. Jag börjar med de lite sämre sakerna. I golvbrunnen fram. Den har varit ordentligt rostskyddad. Men tittar man under mattan här så kommer ni att se att här finns också ett litet luftningshål där. Men annars är det här, det orange ni ser, det är originallacken. Den här är frisk och balkarna är friska. Det ni ser här är ingenting annat än originalklädseln i orange manchesteraktig som har haft överdrag på sig. Ett litet hål där borta, men annars så är den, det ni ser är det ni får. Något litet hål i innertaket, men en i princip rostfri bil som är orenoverad och har gått i Norrbotten. Den är nu till salu. Är det någon som är sugen på att vårda den här juvelen vidare, så inboxa. Jag tänker mig att sådär 20-25 000 kanske. Och då får man med en extra motor, en extra växellåda, ett extra värmepaket och lite annat. Det är kadettgodis. Så att, är ni sugna på en Opel Kadett från slutet på 70-talet, då tycker jag nog ändå att ni ska ta och höra av er. För att ärligare än så här blir inte en bil som är körd men inte renoverad. Det blir inte bättre än så. Och, ja, det ska jag säga också. Den behöver besiktigas. Jag körde in till besiktningen och då klagade de på att bromsarna satt lite, men då hade den stått, de sitter inte längre, och att det var ett litet glapp i framvagnen, i styrleden. Det finns styrleder att tillgå och bromsarna kanske skulle tas isär för att den ska må riktigt bra, men annars så
Jag har kört den i 3 månader i väntan på besiktning och det har gått alldeles utmärkt. Så att, hörni, hör av er. Se till att Biltokis härliga kadett får ett fint nytt hem. Och så kan ni följa när vi försöker få ordning på den här fantastiska turbomärsan också. Men det kommer tillbaka senare. Nu pratar vi om kadetten. Hör av er. Tack för att ni tittar. Hej då!